Okej, nästa. Karin har totalt 15 000 kronor som under ett år är placerat på två olika konton, A och B. Räntan är 5% på konto A och 8% på konto B. Hur mycket har Karin på konto A respektive konto B om hon räknar med att få totalt 1110 kronor i ränta? Okej, ska vi titta. Om vi säger så här. Vi använder A och B som konto också. Okej. Så vi vet inte det. Konto A plus B är ju 15 000. Finns 15 000 där. Mm. Och sen har vi 0,05 A plus 0,08 B. Den skulle ge 1110 kronor. Är vi klara? Mm. Om ni vill inte använda decimaler så kan ni använda den här. Multiplicerar ni den här med negativ 20 kanske. Därför det blir 1 då. Det blir 0,05. Det blir 20 multiplicerar 0,05. Det blir 1. Ja. Då har vi där. Så har vi A plus B är lika med 15 000. Så har vi negativ A den där nu då. A där med. A subtraherar med 1,6. B är lika med. Dubbel den. 2, 2, 2, 0. Negativ. Och den här är 0. Så får jag negativ 0,6 b. Är lika med. Det saknas en 0 där. Därför det är ju 20. Så har vi 0. Och sen har vi 22200 minus 15000. Det måste vara 27200. Okej. Okay. Mm. Negativ är det. Ah, det är lite förvirrande där. Negativ där. Så om vi dividerar båda led med negativ 0,6 så får vi B är lika med 7200 dividerar med 0,6 då blir det 12000 kronor. Och tillsammans är det 15000, det betyder A måste vara 3000.